Tösen, hon är inne på YouTube. Ja, då kan... Ikväll så blir det lite god mat. Grillad av köksmästare Turesson. Får se vad det är då först. Ja, det är färdigt om 3-4 timmar. Det blir I helvete heller. Det tar 8 minuter på var sida. Ja, det vet inte fösan om jag som vägrar äta det. Det är ingen fara. Det ligger på 8 minutes. På var sida? Yes, på var sida. Ja, Ja, du vet, det är skillnad. Nu ska vi se här. Här har vi kärran också där. Ja. Nu öppnar sig här. Ja. Vad var det för något där kom ut? Det var en apa. Nej, det var Jotaj. Jösses jävlar det.